Tack så mycket för att ni har handlat på fågelskrämma.se. Här har ni en råttdöda produkt med elstöt. All användning är på egen risk. Inga barn eller husdjur eller något i den stilen i närheten av den här produkten. För detta ger en kraftig stöt. Så är det viktigt att ni placerar den rätt så att inga obehör kommer in. Som typ en liten kise och stoppar in sin tass där eller något annat djur. Eller ett barn. Ta produkten. Ta av själva batteriluckan. Sätt in tre eller fyra stycken 1,5 volts batteri. Två åt det hållet, två åt andra hållet. Sätter i luckan. Klickar till. Sen sätter man bara på produkten här. Och det står även en instruktion med, men nu är det på engelska. Men här står det att man ska vänta 30 sekunder. Sen efter det kommer ni se ett grönt ljus som kommer blinka till. Sen vänta ytterligare 30 sekunder så kommer ni göra ett litet brummande ljud. Och då indikerar den att produkten är igång. Och sen är det bara att råttan, kan vara mus också som går in här, men går in här och dör då åt elstöten. På innan man applicerar eller sätter ut produkten, då sätter man på lite jordnötssmör på insidan av de här ventilationshålen. Eller slänger in en liten ostbit innan man sätter i strömmen. Fast det ska vara helst då på det här locket, eller gallret då på andra sidan. Sen bara sätta ut det på ett bra ställe. Och det är återigen där inga andra kan råka stoppa in fingrar och dylikt här. Sen måste ni kolla den här produkten minst två gånger per dygn så inte det har blivit fångstad med mus eller råtta. För då börjar det lukta faktiskt lite här eftersom det går strömmen på här. Så detta kräver underhåll på den här produkten. Stort lycka till. Tack så mycket.